ett klipp i. Den här är tung. Den här är riktigt tung. Får man köra en liten spotlock då. Ankra upp här. Skönt. Om man trollar med en Freddy Catwalk. 210. Här kommer en riktig grej. Nej! Så losar den! Nej! Ja. Ännu en gång. Fan också. Jag bara kämpar på.